I can't even thank you very much to your girlfriend, girlfriend, och it's nice och very nice och sådär kan jag. Men inte helt. Och här sjunger jag också. I förra veckans avsnitt av Elvis i glada Hudik. Jag ska förlova mig med Lotta. Lotta. Ska du? Ja, Lotta. I New York. I New York. Vad säger du? Jag vet fan är mitt i år. Vill jag komma någonstans så får jag inte utgå för att de här människorna är utvecklingsstörda och inte kan någonting. Eller USA som man säger. Ja, det är därför det är så mycket folk. Ja. Det är 52 folk i USA. Ja, 52 länder, delstater, länder. Men gud! To the top of the mountain, and then I'd cry, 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 walk a mile in my shoes. Just walk a mile in my shoes. Yep. Yeah, before you abuse, criticize, and accuse. Walk a mile in my shoes. Walk a mile in my shoes. Appe. Appe. Arlanda flygplats i Stockholm. Klockan är inte mer än 6 på morgonen. Nu ska de över 100 personer som tillhör Glada Hudik-teatern checka in och gå genom passkontrollen. Först om 13 timmar är de framme i New York. Då står jag här bredvid dig. Det går så bra. Jag liksom låtsas inte som någonting nu. Jag menar, det är kul alltså. Bosse, du ska också ha en sån här lapp där. Gå till Micke, jag ska få en lapp. Ja, det är inställningen att det ska bara gå bra där, hela tiden. Hela resan, liksom hade jag framför mig att det ska bara gå bra. Så du ska åka iväg till New York nu då? Ja. Spännande. Om vi kan med dem här på himlarna. Ja, det är det bus. Ja, hon är planerad. Det är bara busen med han hela tiden. Ja, hon är. Hej. Hej. Jag får se ditt pass. Va? Ditt pass. Ja, ditt pass. Kan du lämna fram det? Så. Tack så mycket. Bo Östlin heter jag. Ja, Bo Östlin. Bo Östlin heter jag. Och sen sätter vi på en lapp där det står att du ska till New York. Och så vet killarna som tar hand om din väska där nere vilket flygplan de ska lägga grejerna på. Ja, men vad händer om man inte har sånt och ändå åker ändå? Det går inte. De är så hårda alltså. Ja, så hårda är de. Oj. Ja. Och jag ska säga, jag går in ändå. Nej, då kan säga ja, bara, då kommer nog polisen och tar det. Är det så? Ja. Ska din väska så åka väg? Ska åka samma väg den? Ja. Då vet jag det, hur du kommer att gå till. Sen när vi landar i USA, då kommer de tillbaks, väskan. Va? På med ett band. Nej gud, kommer på band då? Kommer till USA så kommer... Ja, väskorna kommer på ett band tillbaks, så. Här åker de ifrån, och där kommer de tillbaks. Nej, vad gott, vad roligt. Gud, vad kul det ser ut. Ja, det ser roligt ut. Det ser lite roligt ut. Ja. Det blir bra än. Jo, det är jag. Det känner jag igen. Ja, men vilken tur. Jag känner igen dig. Ja. Så är det utgång 58. Utgång 58. Tack ska du ha. Jag sa det. Ett ärligt gäng, sa jag. Vi var så många som var med. Gud, vilken gäng det här. I get no kick from champagne. Mere alcohol, it doesn't move me at all. So tell me why should it be true that I get a kick out of you. Så om du drar bort den här. Så kan du sänka. Så, ser du det? Titta. Så. Det går jättebra ju. Ja. Jag håller dig här så det är okej. Okay. Jag är dålig balans, ja. Det där går fint. Ja, vi håller i dig så det är lugnt. Titta. Äpple inte här. Ja, men det ordnar sig bättre. Vi är nästan där. Så, det är bara en rad kvar. Så, nu är vi framme. Nu är vi framme. Kan du stå upp? Ta tag där.
det kör med mig inte. Jag kan gå på benen. Ja. Det här går jättebra. Ja. Så går åt sidan bara. Så, titta. Titta där. Och så är det bara hoppa och sätta det på plats. Suveränt. Kör du resa nu? Man måste ha det här på sig. Ja, bältet måste ha på den. Måste. Every time I see you standing there before. Jag vet inte tar vi bort. Ja, bakom mig alltså. Bältet. Välkommen. Ja, det blir för mycket. Men jag kände ju bara, nu, och ännu mer, så här liksom, man blir liksom, ja. Och sen var vi äntligen uppe i luften, och kände, nu är på väg. Flying too high with some girl in the sky. My idea of nothing to do. Tänk om man sitter i USA, den personen i sitt liv. Nej, det finns inte. Det är spänt. Nej, jag är bara lycklig. Jag vet att morsan sa att jag var 1000 förstås i mitt liv. Hur coolt det är då? Svarade 10 då. Det är jävligt coolt. Nej, men 10 då? Ja, mer då. Finns det mer än 10 då? Ja, jag fattar inte. Jag har aldrig varit 9 som morsan. Det har jag aldrig. Han sa ju åt mig hela tiden på plan att du behöver inte vara rädd. Det är inget farligt det här. Du behöver inte vara rädd. Det är inget farligt. Nej, jag vet, sa jag. För jag har ju flygit jättemånga gånger. Är du rädd? Nej, jag är ingen rädd. Men antagligen var det för att han var lite skraj som han sa så hela tiden. Vad händer med 6 på morgonen där? Vad händer om man stört på den här höjden? Då kan jag ha lite tur och klara oss? Ja, om man har bälte på oss. Bälte på oss så att man landar i vattnet. Ja, inte annars. Då är det. Jag bara sitta och åka i vanlig stol. Hur lätt som helst. Som en buss. Ja. Är det högt på oss här? Va? Är det högt? Ja. Titta ut för att se. Ser vi ner? Åh gud, vad högt med. Ser du bilar? Nej, inga bilar, ser man. Inga bilar, ser man. Så brukar det nästan aldrig bli. Nej. De är stensäkra, de här. Det var så många stolar. Och sen var det, eller, sen var det en liten tv. Jag hoppas vi kan sova en stund efter maten. Ja. Jag är så lycklig som nästan tårna kommer. Ja, men jag får man vara. Syns det inte, vad är det? Jo. Nej, jag fan inte sa det. Det är så jävla sjukt. Jag märker det här. Det är häftigt. Toralf kan ju rätt bli överspeedad. Men hans största dilemma är att Toralf sover väl lite. Han har dåligt tidsbegrepp. Och han är en väldigt social människa. Och vill hela tiden umgås och prata. Jag tror jag räknar ut att han säger ungefär 60 000 ord om dagen. Så han vill ju umgås och vill inte sova. Men när vi väl får i säng han, när han lägger sig och sover, då kan jag sova hur länge som helst. Det är det här vi brottas med, om man säger i stort också, att hjälpa de här människorna utan att kränka dem att få rytm i sitt liv. Vi sitter en stund med henne sen kanske. Det är roligt att flyga en bit med henne. Ja, det ska ju pussas mycket då sen så. Vad ska jag göra? Ja. Vart då? Du ska få mycket pussas här något annat. Jag satt med Marita. Ja. Och jag liksom tittade ut och så verkligen så liksom, och så verkligen första gången ser jag Grönland. Och det såg ju så kallt ut. Vi åkte liksom jättenära kusten, om man säger så. Helt obegripligt. Ja, det är det. Helt obegripligt. Jag ska ta landningen. Ska ni ta det? Ja, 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 ska ni ta det? Ja,
här och pirrar i magen. 30 grader i värmen. Nej, nej, det var ingen läsk, tycker inte jag. För jag tycker att jag tycker det gick rätt bra. We land, vad säger man? We land to plane is New York. Yes. I love you New York. Det är 13 timmar sedan resan startade i Hudiksvall. På flygplatsen Newark väntar nu passkontrollen. Något som Per har förberett gruppen på länge. Det enda var väl innan vi skulle kliva av, när jag säger åt Toralf att du måste säga att du är turist. Och 2 sekunder innan han skulle gå igenom tullen så frågade han mig: Per, ska jag säga att jag var terrorist eller turist? Så då var vi tur att han sa rätt och att vi kom in. Yeah. Yeah, I'm out at Brooklyn, now I'm down in Tribeca, right next to the Nero, but I'll be hood forever, I'm the new Sinatra, and since I made it here, you'll say, you'll say, Clark Man! Men hotellerna ser lika ut som i Sverige. Nej. Ja, ungefär. Ungefär. New York! Hallå! Nej, men du, vilket rum! Nej. Vad har ni för säng? Säng. Den är ju större än hela Stockholm, den här sängen. Det var dubbel säng då. Dörren. Och så min flickvän då skrek och lycka. För att hon alltid ville sova med mig tätt. Vi sover inte nu alltså. Jag sover på planen som Rick. Visst är det häftigt här, Bengt? Ja. Ja, hur känns det, Bengt? Att du flög till New York? Det är det. Känns det lite konstigt då? Ja, kan du fatta att jag har gjort det? Det är personens liv, det är inte illa, va? Vad är det för något? Karta. Jag har karta på hela USA. Ja. Nej, jo. Oh. Hur är läget då? Jo, det är bra. Man är lite mör. Jag har tagit medicin för ett par timmar sedan. Men nu har inte vi tagit än. Nej. Men nu är det lite sådär. Okej. Okay. Så vi måste ha. Precis. Sen. Och vi är trötta efter resan också. Ja, det är egentligen är klockan 10 på kvällen typ. Jag reste jättemycket idag. Den här dagen är ju... Ni har varit fantastiskt duktiga. Bara fortsätter för evigt. Precis. Vad tänker ni? Får man smita förbi och se vad ni har för utsikt? Nej, här får man absolut inte. Kolla! Men det är omärkligt att jag bor i New York. Eller är här? Ja. Ja. Och ska förlova mig. Är det här för någonting? Ska jag spela Elvis här? Lägg av! Nej, jag lägger inte. Ja, det är ovikt. Nej, sluta. Jag är så här jävla mysigt. Nej, lägg ägg. Säger jag som Bosse Slimbuk. Nu är det för mycket. Första resdagen blir extremt lång för hela Glada Hudik-teatern. För att snabbt komma in i den nya dygnsrytmen försöker man härda ut ända till kvällen. Men vägen dit blir nästan outhärdlig för några. Det var en tuff dag idag. Ja, det var ju det. Och jag reser hit och dit och kommer hit. När gick du upp? I morse. Det var 2:30. Ja. Första dygnet vart ett maratondygn. Vi åker 4:30 från Hudiksvall, vi flyger 10:40. Vi landar klockan 1 på dagen, amerikansk tid. Så skådespelarna är uppe mer än ett dygn första dygnet i vår resa. Vad är klockan svensk tid nu? Det är långt en 12:45 hemma. 12:45? Ja, på natten. Ja, så en timme och kvart till, då så är det ju ett dygn. Ja.
middagen på Planet Hollywood, då var ju gänget trött. Men grejen är att de liksom ofta finns i situationer fortare än vad vi gör. Vi har ju ofta olika förväntningar hur vi har tänkt oss att allt ska vara. Men de tänker ju inte på samma sätt, utan de finner sig fort och är verkligen här och nu. Och det är det som är skillnaden, att vi tänker att det ska vara si och så. Och är inte maten perfekt, då är maten... Det är massa, vi har olika tankesätt. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. Someone tell me why. I went home Peter Hudik. Det gjorde jag. Kom hem till min säng. Första morgonen i New York efter en välbehövlig natts sömn. Hotellet ligger mitt på Times Square. En legendarisk plats för teater och musikal älskare. You're married? Yes. To your wife? Yes. Not married. No. Why not? Why not? Huh? You don't love her? Oh, very much. Yes. Oh, okay. All right. I can't let her. Är du piggad idag, Maja? Jajamän. Se då. Det är så pigg. Vad bra. Ja. Hur sov vi gott då? Jajamän. Ni ska ner som det går. Halv elva. Thank you. Vad säger man? Fina pancakes. Yes. Enjoy. Va? Pina? Oh, we don't have peanut pancakes. Your wife. Uh-huh. Like a beautiful some my girlfriend. Yes. Is very beautiful as well. Enjoy. Thank you very much. You're welcome. Vilka stora gafflar de har här. Ja, du lär dig ner en dag då. Är ni främmande här då? Ska jag dela upp det eller? Ja, vi har någon i ögonen. Det här var... Ja. Vad hugglig nu jag. Var du? Ja. När vaknade du i morse då? Klockan sex. Klockan sex? Ja. Jaha. Vet du, jag låter bröt i åt. Det var man inte bara. Får man i den energi. Alltså orkar man ingenting om man får i sig energi. Ja, vi tar sig där först va? Ja, gör det. Så jag tänkte upp det här först. Så i den vägen allting. Jag ska tänka upp både ljusen och både. Och både det här. Jag kan ta hem den burken. Nå, när jag åker hem. De där små burkarna? Ja. Jag vet inte. Jag har några sådana som jag har sparat hemma faktiskt. Från speciella hotell och sånt. Men jag tror... Vill du ha en burk eller du? Ja. Mm. Du kan ta hem den du och spara den. Nu fick du vindruvor. Ja. Gud vad bra. Kan. Men den har ett ganska roligt namn. Vad heter den? Knottis. Nej, Knotts. Knotts. Det var roligt namn. Knottis. Man måste dricka mycket vatten. Det är viktigt. Ja, jätteviktigt. New York. Här bor nära 9 miljoner människor. Ingen i ensemblen har varit här tidigare. För att lära känna stan lite bättre åker alla iväg på sightseeing. Lotta, hur stor kärlek har du till mig? Det var en polis här. Jättestor. Ja.
What's your name? Armando. Wonderful name, yes. What is your name? Turalf. Welcome. Welcome to Strawberry Fields. Thank you very much. Welcome to Strawberry Fields. Not a T-shirt. No. T-shirt, no. You are girlfriend. My girlfriend? Do I have one? No. Can you get me one? I have girlfriend. Yes. Can you get me a girlfriend? Can you get me one? No. I have no time. You have no time. Thank you. Thank you. Thank you very much. Vad har du varit där då? Jag har bara tagit lite kort här. Vadå på? Buskarna? Ja. Jo, Maria säger att det finns svartbjörnar här och en sån där. Och i korrar någonstans här. Jag har inte sett sådana här. Det finns jättemånga. De brukar... Har du sett något svartbjörnar här eller någonstans? Nej, det har jag inte sett. Men man har sett det här förut. Vilken gata är vi heter här? Det finns en tv-serie jag brukar titta på. Det som heter Vänner. Vänner. Ja, vilken gata ligger det då? Allt det där var inspelat i Kalifornien. I Kalifornien? I Kalifornien. Ja, okay. Det utspelar sig här, okay. Allting inne i studion. Okay. Ingenting var infilmat här. Då hörde jag så att de kommer från inspelade från Kalifornien. Och dit skulle jag vilja åka och se de håller på med det. Det är så kul. Ska vi vilja se. Do you welcome to see me to stage? I would like to do that. I would like to do that. I'm playing Elvis. You're playing Elvis? Oh, to your wife, welcome to see me to stage, yes. Me and my wife, let me have the tickets. Front row, you have tickets for me? Yes. Okay. Ja, men absolut, hon var snäll. Det tycker jag är viktigt idag. Att man kan vara snäll och trevlig och prata och... Ja, men varför ska man kasta bort liksom tiden på bara liksom att vara dum för otrevligt? Nej, men jag tycker idag jag liksom, folk är så. De har aldrig tid liksom och man säger att jag har en trevlig helg, ja, då säger de inte att jag har en trevlig helg. Och det tycker jag, det är så lite liksom. Det kan man göra. Yeah, you speak English. Yes. Good. Elvis should speak English. I'm not speaking English, but where is it? Oh, they lose. You're speaking Farsi. Det var en stor stad. Det var inget stort och höga hus och stora affärer. Men det var inte för mycket avgaser. Det var det i stora staden. Vad tyckte du om rundturen då på sig? Ja, jättebra. Vad tyckte du var bäst då? Nej, det var bara de där höga husen som är på höga. Hur många våningar tror du att de har? Jag vet inte. Det är ju sex. Lite mer än sex kan man gissa. Är det åtta eller nio? Ja, inte över tio va? Klumpen här med alla höga byggnader på Erik. Ser, den här var alltså förlängd öl Manhattan med över 30 hektar. Har man alltså slappat in jord och såna här saker som man har gjort. Alltså, Eva heter Barry Park City, Eva den här höga. På hela vår hemsida här. Det är bra att kramas. Det är nästan så luften går. Ska jag ge ett kramas så Anna får filma? Eller ta kort. Ja! Vi är samma som tränade jag på jobbet. Är det så? Kramas ni så du? Ja. Ja. Kramas Anna så där hårt. En kram till. Ja! Det är andra dagen i New York och för Toralf närmar sig resans verkliga höjdpunkt. Förlovningen med Lotta i Central Park. Hur känns det? Mm. Bra? Mm. Ja, han får då rimpen. Ja, han får det va? Han fick ju nästan den när ni träffas nyss. Så. Ja. Kan inte Lotta bli det nu tycker jag.
Den här har du aldrig haft det. Nej, jag provar den bara hemma. Det är ja, du kan stoppa ha tillbaka. Bra nog säkert. Men tänk om du ska gå i den här så får du inte fötterna. Vi kör med den här som ja. Du har. Eller de här. Så du får lite luft. Ja, då blir det för löst. Det där man kan dra åt det här, ja. Men inte för hårt. Jag tror på sandalerna, ja. Ja, vi kör på dem tycker vi. För de gick det jättemycket. Och kommer inte gå lika mycket idag. Men då gick ju flera timmar. Fast inte gnälla inte. Nej, nej, det gör du inte heller. Det vet jag. Du har två hjärtan och en stjärna. Så då får de här hjärtarna vara för dig och Toralf. Men, eller hur? Mm. Två hjärtan, ett hjärta åt er var. Och sen en liten stjärna. För stjärnor kan det vara bägge två. Du, ja, det är en sak som vi inte får glömma. Medicinen? Nej, den har vi tagit. Men är det något mer som vi måste ha med? Ringen. Var tar den då? Men i lådan såklart. Okej. Okay. Ska vi ta lite lukta gott då? Ja då. Oj, jag sa här lite då. Och så tar vi lite balsam, va? Ja, nu ska kramas. Ta här då. Och där då. Men vad skulle jag äta med Lotta någonstans? Central Park. Ja, men alltså på vilken restaurang där menar jag? Nej, i parken. Känns det bra nu? Ja, det var det. Kan du inte förlova mig och sen vara missnöjd? Det är ingen idé man förlovas. Nej. Nej, jag är jättenöjd. Men jag tror det blir bra, ja. Ja, men gud, det är första gången jag förlovar mig nu. Är det? Ja, på mina 13 tjejer så. Det är du. Det är inte illa. Jag har på 10 då. Ja, men hallå, jag är ju 43 bast. Då måste man väl förlova sig. En sån gentleman kar som jag är och snygg så. Lika snygg som dig, då. Då får man förlova sig, vet du. Så. Lite bakom öronen kanske. Ja. Ja. Klart. Hello. How are you doing? All yours. I have my girlfriend. I'm happy with love. Lägg av. Lägg om. Förlåt. Det här är inte sant. Och det är hon. Det är hon verkligen. Thanks for the ride. You're welcome. Thank you. Have a wonderful day, okay? My girlfriend, well, I love you very much, yes. Kom nu, ja, Daniel. Jag kommer med min älskade. Jag kan inte stilla på det. Jag skojar inte, jag blir generad. Jag snackar in i oss. Ja, jag skulle vilja ha mer tid med Lotta, jag. På ett sätt. Ja, men idag tycker jag folk har så liten tid att liksom göra saker med varann. Liksom. Att kyssa, det är det som att kyssa en... Jordgubb, va? Nej. Eller en glass. Nej. Uh-huh. En fotomodell är du. Jag menar allvar, Lotta. Ja, jo, jag vet. Det är ingen skoj nu. Men det är skoj också. Nej, inte för mig. Jag är duktig att spela teater. Mm. Lotta, älskling, ja. Vill du förlova dig med mig? Ja! Det har du. Tackar. When you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. Hur känns det då? Ja, hur känns det för dig då? Ja, tänkte det. Nu är det förlovat. Nu är det bara skoj. Nu är det allvar. Skål, Daniel Westling. Har du en älskling? Ja. Ja. Men du är lika snill som Victoria, my baby. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone... Mats Bosse upp här delar förutom teatern ett stort intresse för att spela på hästar. Långt före resan planerar de därför ett besök till den legendariska travbanan Meadowlands Racetrack. Kom in här. Titta vad du kliver nu, Bosse.
Jag är ju travälskare och det kanske var min vilja som gjorde att vi åkte dit. Det var så roligt när vi klev in på Meadowlands, en jättestor travbana, så sa Bosse att Östlin att här har jag aldrig varit förut. Men gud, hit har jag aldrig varit. Vad sa du, aldrig varit hit? Nej. Nej, aldrig. Nej, inte jag heller kanske. Hur spelar man i automater? Number 8. $20. Yeah. Well, it's a marvelous night for a moon dance with the stars up above in your eyes. Fantabulous night to make romance need the cover of a stormy sky. All the leaves on the trees are falling to the sound of the breeze that blows. Jag vinner aldrig. Tänkte på det året. Det var 2007. Då spelade jag på hästar. Fick jag 6 rätt eller någonting. Och jag gick till kiosken. Då hörde de sa där i kiosken. Hör du, sa de. På den där sömmen jag spelade på. Vet du hur mycket jag har fått? Så han då. Du vann ju 6 000. Tänkte jag. Hade jag tagit 2 hästar till, då hade jag fått 1 miljon. Om jag hade fått det, då blev jag glädjetjut. Då hade jag sprungit till Systembolaget direkt och ska köpa champagne direkt och fira. Hur spelar du då? Är det 5 man? Bosse, satt du den? Ja, Bosse satt jag. Hur mycket spelar du då? $20. Det är 14 gånger, Bosse. Ja. Det är $280. Ja. Det börjar bra. Ja, vilken ska vi spela på nu? Ja, vi måste se värmeläggarna först. Bosse, den där hästen vann du på. Ja. Så det är en svensk kusk. Ska den hända Bosse? Ta bongen då, Bosse. Ja. Hi, honey. 20 went on the 5. Vi ser vad det blev. $302. Wow. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Får vara rädd om de där. Ja, sätter vi dem på nästa lopp, va? Ja. Ja, vi skulle ta, jag skulle ta häst nummer 5. Och den vann den. Det var 302. Miljarder. Den här. Mats tror på Will of a Woman. Det är George Brennan. Det är Trons Medelsammar som tränar. Går jag in och det ska säga. Det kan vi göra, men det är nytt lopp nu. Och för det ska Bosse bjuda på pizza. Det ska bli bra. Ja. Det tror inte jag inte. Race. Vet du hur mycket pengar det är i svenska då? Nej. 2400. Oj, oj. Det är mer än du hade med i fick pengar. Ja. Mint post. 6 minuter. Hur tackar man sånt då? Jag vet inte. Obeskrivligt. Best is yet to come and babe, won't that be fine? You think you've seen the sun, but you ain't seen it shine. Vi ser på sexan. Han springer bra tider, han springer inte. Tror på sexan. Då går vi spela på den då. $2 to win number 6? Yes. Okay. Thank you. What's the number? Enjoy. Come on, sexa. Say the words and we'll beat the birds down to Acapulco Bay. Clear, it's on the second aspect of the honeymoon. They say, come fly with me, let's fly, let's fly. Why don't muscles on the outside and show our friends? Why don't we on the outside and show our friends? Rip me, party girl!
skit jag i. Det är bara skit. Vad synd det, Mats. En gång fick jag 5 rätt här i Sverige då. Får jag 5 rätt? Vad står det då? Ingen utdelning. Men då blir jag tokig. Kolla. Här vann jag. Fördela mig då. Ja, det vill jag faktiskt. Blir du sur nu? Roar du då? Du kastar direkt. Bosse! Nu lossnar det för mig då. Ja. Du får inte dollar som mig, du. Nu ser den 4 dagar långa, osannolika resan lider mot sitt slut. Imorgon är det dags att åka hem. Men först, det verkliga målet, själva anledningen till att de åkte hit. Den stora föreställningen av musikalen Elvis. Per samlar gänget i hotellets lobby. Men innan bussen går till teatern vill några gratulera det nyförlovade paret. Om vi lyssnar här då, så har det skett en ceremoni idag i Central Park. Det är 2 stycken som har förlovat sig. Och det är Lotta och Toral. Grattis! Alltså plus och allt. Nej, gud! Har du gratulerat Toral? Nej. Och så gör det då. Ge en kram måste han få, va? Hörru? Ja, ja. Har du förlovat då? Hur var hon? Gratulerar man ju. Så gör en kompis här. Ja, nu är det tjej du. Du har haft inläggen med dig. Då säger man så här, grattis Toral. Grattis! Tack. Nu har vi satt igång någonting. Det är också någon som har varit förlovad i 17 år. Och det är Mats Melin och Anna-Karin. Så har vi Bosse och Anna. Som har varit förlovad i 2 år. Då är det! Ta sig. Vad menar du? Där kan du hitta en lugn och ro. Lugn och ro i en vrå. Och kan du sitta och ta det lugnt bara. Det är inte så stimmigt det. Skådespelaren Pasi är på dåligt humör. Han överväger till och med att inte följa med till teatern. Men det är viktigt för föreställningen att ensemblen är komplett. Ja. Pasi åkte med till USA med väldigt dåligt humör. Han hade väldigt dålig inställning från början. Och jag fick ta ett snack med han inför föreställningen liksom att nu måste du ta ett beslut om du vill fortsätta Glada Hudik-teatern eller inte. Och jag tycker så här, ska man vara massa människor i en stor grupp, då måste man respektera varandra. Och har man människor som inte vill, då smittar de av sig dålig energi. Och då spelar det ingen roll om man är utvecklingsstörd eller normalstörd, utan det här liksom, det här måste vara liksom en grundtanke för alla, att man vill verkligen göra det här. Ska jag kvar när bygger sig när jag åker hem? Om man vill ju ha någonting kvar, det kan jag kunna kvar från USA. Ja. You can dance, you can jive. Having the time of your life. Ooh, see that girl. Watch that scene, digging the dancing queen. Ba-bam, ba-bam, ba-bam. Jo, det var samma här som i Sverige. Sådana här så järnbroar där tågen brukar och åka på. Vägarna är inte exakt lika här. Det är andra broar här. Är andra broar här på sådana här höga broar? Ja, ser du, där går du med. Ja. Det är inte precis samma inte. Nej. Nu framme på teatern. Här ligger han. Han är stora. Det är största teatern det här. Vad heter det här? Ja, nu får man gå in.
Nej, det är nu. Nej, stopp och lägg av. Förlovad? Yes. Så, kan vi få lite tystnad här nu på scenen? Okej. Så tycker jag att nu är vi framme vid vårt mål som vi har åkt hit för egentligen. Och nu ska vi köra. Så tycker vi oss en stor applåd att vi är här. Nu kommer det, vi har ju bara chansen att spela föreställningen en gång nu. Jajamän. Så en liten sidekick här som heter Torar, för han kommenterar. Nej, men jag sa bara, nu ska vi köra allt. Ja, och är det någon replik som inte funkar så kör bara nu. Vi har bara en chans, så spela föreställningen som det vore den sista någonsin. Vi ska ge 1000%. Bra, tack. Sen har Anders en sak, och det är att man inte ska gå utanför den här linjen. Ja, dit ja. För går man utanför den här linjen och sjunger eller pratar så blir det rundgång. Då låter det inte alls nu bra. Nej. Nu kör vi första akten. Och nu dundrar vi på den och sen tar vi lunch och efter... Ja, det var självklart. Man vill ha en huvudroll. Det vill man ju. För Per har ju gett mig den. Jag vill ju visa att jag verkligen kan stå på scenen och sjunga. Inte att jag är någon världsmästare på det. För det vill jag inte vara. Do you two children? No, I have no kids yet. Not yet. No children? Not yet. I have no children. Not no, no, yet? No, no, no. Do you want children? No, no, no. No, too much work. for me, work, yes, yes. I can't do that. Yes. Inte på sig här, nej. Nej. Jag är här, säger han. Det är bra. Jag ser på honom. Jag tycker Pas är en jättehärlig fin kille. Ja. Det är liksom... När man känner han så vet man att det är en riktigt rolig, fin kille. Men han vill ha uppmärksamhet han, och då kan det bli lite bakvägen. Per kör ju lite hårdare jargongan då, som också fungerar ibland med lite mer respekt. För det är ändå han som är liksom teaterchef. Vad säger du? Jag måste säga en sak till dig nu. När du går in på scenen nu, då kommer det sitta 1500 som vill se just dig. Nej, bara lapp i så. Nej, i ett band, då är man ju flera stycken. Du är viktig nu. Och nu får du rocka loss på scenen. För du vet att du är mycket applåder så är du jätteduktig. Men är vi bra, då är vi bra, då är jag. Ja, då kör du på. Men bra. Men är vi bra, då är vi bra, då är jag. Vi är mycket personal i den här ensemble och man jobbar ju på olika sätt. Men jag tycker inte man ska lägga ner så mycket tid på att hela tiden sitta och försöka gulla in folk på scenen. Eller försöka hjälpa dem in med att hela tiden försöka... trixa och trixa och trixa och trixa och trixa och trixa. Det här är också en inställning. Maja sitter och gråter, men hon älskar att spela teater. Och det är, primärt är vi där för att spela teater. Vi har ett ansvar att folk betalar pengar för att se oss. Men vill man inte stå på scenen och man hela tiden smittar av sig saker som är negativa, så tycker jag man måste ta ställning själv till vill man fortsätta med det här. Men för kvällens föreställning blir det ändå viktigt att få Pasi på bättre humör. Sven-Olof eller Nappe tar med Pasi på en promenad utanför teatern. Jag kollar om det är något köpcenter som vi kan köpa. Vill du ha då? Kolla. Ja. Jo, men får man Pasi med sig på sin sida, då är det jättebra. För att då sa jag till han där att vi går ut en sväng på köpcentret och köper en dricka och sätter oss och snackar lite. Och då vart han ju bra och ville följa med på det på en gång. Hallå! Kom här, Pasi. Ska köpa en burk? Ja. Två cola. Thank you. Gör det så här. Det passar perfekt, nej. Jag suger. Det går bara att klicka i flaska jag. Och det visar sig att det finns en anledning till att Pasi är arg. Han har retat upp sig på en detalj i logen som han delar med tre andra skådespelare. På logedörren där stod det Bosse Slin, Lambertsson och Bosse Andersson. Och så stod det Pasi en gång bara. Och då pekade han på det. Och jag tror det var för att undrar om inte den dagen att Bosse hade namnsdag.
Och han retade upp sig lite på det. Det är Bosse, Bosse, Bosse överallt. Ja, han ville att det skulle ha stått pass i 3 gånger då. När det stod Bosse 3 gånger. Nej, men det går inte. Här, kom. Här kan vi gå. Men hur är det kit här? Ja, men det här kan vi gå. Precis här. Kolla här för att se. Du har gasmask. Du har gasmask, inte gasmask. Vart ska vi gå? Det här då? Ja. Do you like girls? Very much so, yes. I have girlfriend to gage. You got engaged? Congratulations, yes, yes, man. Yes, in the Central Park. Awesome, dude. Hey, boss. Hey, boss. Hey, boss. Finska siso. Finska siso, kolla. 7-0, siso. 7-0, jobbar ihop. Kolla, får känna på musklerna. Ah, inte. Det är mycket filmjölk där, Börje. Ja. Jag sa, mycket filmjölk. Nej, det är inte filmjölk. Det är mäske. Det är mäske. Mäske. Nu börjar jag skratta igen då. Det är filmjölk, det är mäske. Vad var det du ville, David? Vad tycker du då? Ska jag... Du måste hålla micken nära. Du måste hålla den nära hela tiden och vara konsekvent. David, han var ju väldigt nervös inför sitt uppträdande. Jag tror han svettas för lite. Han gick liksom runt och vanka och hade... Han sa att han höll på att bli dålig. Han kände ju verkligen rampfeber. Han måste fråga lite. Det känns som att det låter jättebra, men ja. Alltså, ibland kommer det bort och släpper micken för långt ifrån. Ja, jag måste tänka och sen vill jag sätta tillbaka micken. Ja. Jag vet inte varför David är nervös när det gäller det här. Jag tror det är kopplat till hans självförtroende. Låten har han hunnit repa väldigt mycket, men han har inte hunnit repa det för publik. Vi brukar ha någon genrep innan, men det har han inte hunnit gjort. Men vet du när du ska gå in då? Ja, då måste någon göra tecken åt mig. Johanna! Eller Ellen? Evelina, det är sommar, Nina. Tjejer är roliga. De är fina, eller hur? Mm. Får du blända nu igen och vara tyst en stund? Kändes det bra då? Ja. Med sången? Ja, det blir spännande. Jag tyckte det lät jättebra, ja. Nej, jag blir fet alltså. Vad sa du? Jag blir fet. David? Yes. Nu kommer en kille som ska sy fast dina knäppen. Yes, här. Mm. Yes. Okay. I can have the shirt, I'll fix it. Or maybe you can go with him. Whatever makes you happy. Följ med honom. Okay. Don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it. Det var coola. Det är masktest, tror jag. Hallå? Hallå? This is the real Elvis. Ska jag flytta på mig? Nej, men sitter bra här. Inte flyttar vi på oss. Nej, du har flytt på oss inte. Nej, vi sitter kvar här. Sjunger för fort, jag tycker du, så du hänger inte med i texten. Ja, men du ska ta i tydliga orden. Ja, ta i. Ja, inte du måste liksom höras vad du sjunger. Jaha, sjunger jag för långt bort så här, eller? Nej, men du ska... Om du ska höras tydligt, då måste du ha mikrofonen nära. Ja, men om du tar i, då kan du ta mikrofonen. Ja, men det är lugnt. Det var bara det jag ville ha. Men du måste sjunga. Ja, man får inte sjunga så man hör vad det är du sjunger. Man hör ju inte i publiken. Inte så långt. Nej, man så här liksom. Alltså, jag skakar. Jag skakar, känner att nej, nu kommer jag skaka så nästan att jag tappar balansen. Alltså, det var... Alltså, ja... Så det brukar jag brukar aldrig vara nervös. Men alltså då var liksom, kände man, åh, nu är amerikaner. Åh, så liksom. Och där ut där. Och sen den ingången där. Perfekt.
Men jag måste hissa min mikrofon för den är så låg. Ja men det är ja, men vi kollar det innan. Ja, för han visste jobbigt för nacken och så sjunger han. Tack Bosse. Tycker om dig. Jag tycker om dig också. Tycker om dig. Nu ska vi alldeles strax köra. Yes, då kör vi. Break a leg. Break a leg. Break a leg. Kör hårt nu. Yes. Ja, nu kör vi hårt. Föreställningen har ju legat ner i 8 månader. Det var liksom ny för alla egentligen. Så att replikan kanske inte satt 100% i, men då tillättes lite mer utrymme för improvisation. Och publiken fick se också lite andra sidor av den här föreställningen som kanske inte står i manus. Ja, vi ska verkligen hitta hem. Den har det, ja. Yes. Har du några råd att ge andra unga musiker som vill prova sina vingar? Ja, att man ska göra det man är bra på. Att man duger som man är. Ont i fötterna. Ja, då trycker jag vi släpper iväg Elvis för att göra de sista förberedelserna. Lycka till! Tack så mycket. Nu måste jag kila för jag har fullt upp. Adjö. Jäklar vad varmt där. Skönt att vi sista snart. David är inte nervös för hur mycket folk det är och vilka förväntningar. Han var ju osäker på sig själv. Det här, hans självförtroende är ju inte alla gånger det bästa. Känns otroligt alltihopa det där. Ja, sen på slutet, ja, de tyckte om det. Det märktes. Ja, det märktes på dem. Ja, är de så här duktiga? Ja, men det är viktigt för oss allihopa, tror jag. Att man vågar, jag menar, att man vågar liksom visa det där. Att det här har jag tränat på så mycket. Nu kan jag det här. Nej, men det är självklart att jag tycker det är kul i New York. Det var en jätteupplevelse. Det kan jag rekommendera alla. Så det var inte bortkastade pengar, kanske. Nej, men det var inte det. Det var så härligt att sitta och liksom, jag menar, få se hur New York ser ut. Se folk och prata med dem liksom. Han har höghus och hotell vi bodde på. Ja, men det var jättefint. I'm beautiful everywhere. Ja, ah, måste sätta. Man. Oh. Nej. Vi ska se så. Daniel Westling. Daniel Westling? Ja. Är du snyggare som tjej? Ja. Vi har ju bara chans att spela föreställningen en gång nu. Jajamän. Så har jag en liten sidekick här som heter Tora. Ja. Ja, vi tar en tillkong. Ja, vi gör det. Det gör vi. Ja, vi gör det. Du börjar skratta igen då. Herregud. Verkligen fint. Så det var inget liksom då bekymmer så. In a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill top of the hill.